Grattis! Tack så då. Ja, vad säger vi om det här loppet? Ja, det var ju väldigt odramatiskt, det får jag säga. Var det något orosmoment under resans gång? Nej, faktiskt inte. Och vad kände du sista biten? Ja, väldigt stark och fin. Det är ju en häst som börjar sin karriär väldigt bra, men av olika anledningar så har det väl inte gått så bra ett tag, men det känns verkligen som att han är på rätt väg igen. Vad var det som kändes bra idag med hästen? Nej, han travade fint och kände stark och fin och ja, allt var bara bra tycker jag. Det har väl visat sig idag att hela Thomas Stall är rejält på gång. Verkligen, vad säger du om din dag? Ja, den var bra tycker jag. 3 segrar och en andra plats, det får man vara nöjd med. Grattis! Tack så då! Här kommer dagens sista segerdefilering. Stefan Persson bakom 2. Otto Soto.